Så när det regnar, då lägger sig vattnet här i en pöl. Och om man går upp på taket och känner det, så ser man att de har lagt något på taket under pappen när de var om. För det är inte taket, utan det är svampigt. Så de har försökt fylla ut för att få fallet åt rätt håll igen. Så, och då undrar man ju varför det faller åt fel håll egentligen, taket. Om man kollar så här, man går bak lite, så ser man att hela ytterväggen är liksom utvinklad lite, utdragen på mitten. Det är lite märkligt, tänker man. Och sen här inne, om man går in och kollar. I det här rummet nu är då inne precis under där väcket är på taket. Om man kollar på den här väggen så här, så ser man att den bullar ut ganska mycket på ett ställe. Precis här. Och det här, det syntes inte på visningen, för det hängde tavlor och grejer precis över här. Och så stod det massa möbler här. Så det här såg man inte. Men om man kollar så är det helt klart en stor utbuktning här. Precis här. Så det jag är rädd som... Det som har hänt helt enkelt. Det är att det har varit för mycket vikt uppe. Man ser också taget här. Ser jag att det har lossat från listen. Och allting är lite så här också. Så det som har hänt är att det har varit för mycket vikt uppe. För mycket snö eller något. Och för klen konstruktion. Och så har de bärande reglerna gått av. Som ett benbrott så snett. Och tryckts bredvid varandra. Och tryckt ut den här väggen. Och så har det sänkts där uppe. Och så har den dragit ut ytterväggen på huset också. Det som är sjukt irriterande är att vi ställde en besiktning av huset. För att ha koll på sånt här. Och de gick runt jättelänge och tittade. Och hittade inte det här. De hittade förhöjd fukt i det andra rummet. Och var på att fixa nu. Men här hittar de ingenting. Och så sjukt irriterande att vi inte såg det när alla tavlor och möbler var för. Och det jag tänker är att det här måste de väl ha vetat, den tidigare ägaren, eller? Om de har fyllt i för att det har blivit fel fall där uppe. Det sa de ingenting om. Ho ho, ja.